de bombarderar och bombarderar. Det har vi varit rädda, varit hemma längre. Vi tänker kanske nu halv år eller, och då kommer 2 år snart. Och de vill inte gå från oss. De bombarderar och bombarderar. Det är mycket människor som kommer då han springer och vill räcka med dem. I våra byn jag har som min släkt två kusin, Maria och Anna. Och jag förstår, de vill vara hemma för Anna har sin familj, en dotter och dotters man och hennes barnbarn i byn. De vill inte åka från sin hus, de har lite satta potatis och de säger vi ska bli hemma. En gång de säger vi åker från och sen de nej kanske blir snart slut, kanske blir snart slut. Och vi väntar på slutkriget och ska bli bättre. Och vi tackar svenska människor som hjälper åt oss. Och social från Bereslav, de mycket hjälper åt oss. Och så är livet våra gå.